Ja, då så ska jag ta och ge lösningsförslag ur boken Matematik 5000. Kursen är Matte 2A och första uppgiften jag går igenom är 2218. A-uppgiften. Skriv först om ekvationen på formen. X2 plus px plus q är lika med ja, Då ska vi använda denna. Den har jag ju gått igenom. Och eh, Har du glömt den, så går gärna in och kolla på min genomgång igen. Och Lös sedan med lösningsformen, och det är den här. Då, då ska vi se vad vi får i A. Då får vi 5x2 minus 10x så ska vara lika med 15. Då ska vi ha den på den här formen och då ska vi ha lika med 0. Så då börjar jag med att ta bort den här 15 från den sidan. Och plus 15 tar man bort genom att lägga till en minus 15 och då gör vi likadant på den sidan. Då har vi 5x2 minus 10x minus 15 som är lika med 0 för det där försvinner. Ja. och då har vi ju 5x2 här. Vi vill ju bara ha x2. Och hur får vi bort denna 5 femman? Jo, dela på 5 och då måste jag göra det överallt här. Och då får jag x2 minus 2x minus 3 som är lika med 0. Sen kan jag använda min formel. Och den kan du nog vid det här laget redan nu. x är lika med minus minus p det blir ju 2 delat på 2 plus minus roten ur 2 delat på 2 är ju 1 så jag skriver så här, jag går lite genväg här nu minus minus 3, det blir ju plus 3 är du inte säker på denna så kanske jag gick lite för snabbt fram här nu men då rekommenderar jag dig att gå tillbaks och kolla på genomgången. Den, jag utgår ju ifrån denna kan jag säga. Alltså den här. Så. Och den här. Jag hade ju mitt q där och mitt, nej förlåt, mitt p där och mitt q där. och Det var ett minus. Och Minus minus måste du ha koll på, det blir plus och Q1 var ju ett minus 3, så minus minus 3 här, där av min plus 3. Mm, så, X1 är lika med 1 plus 2 som är 3 och X2 är lika med 1 minus 2 som är minus 1. Mm. B lämnar jag till dig, det är precis på samma sätt man jobbar där. Då går jag över på 2219. Ja, lösa ekvationen med lösningsformen. Ja, Då ska vi använda den här lösningsformen som vi har pratat om många gånger. Och då kommer du använda många gånger, så det är lika bra att du tränar på den så att du känner dig säker. 2x2 plus 24x plus 70 är lika med 0. x2 måste, vara, måste bara vara 1x2 här, så vi börjar med att dela på 2 överallt så att jag får den själv. Och Sen så kör jag min, min formel här. P1 är ju alltid det innan xet. det är 12 i mitt fall. Och Q1 det är det som inte har något x, det är 35. Och Här har jag ju ett plus 12, så här får jag minuset stå kvar. Minus 12 delat på 2 plus minus. 12 delat på 2 är 6 upphöjt i 2, jag skriver det så. Minus 35. Minuset står ju också kvar här, för mitt q är ju ett plus. Så minus plus blir ju ett minus. Så x är lika med minus 6 plus minus roten nu 6 upphöjt till 2 är 36, inget annat. Minus 35, som är en etta så x är lika med minus 6 plus minus 1. x1 är alltså då minus 6 plus 1 som blir minus 5 och x2 blir minus 6 minus 1 som är minus 7. Mm. Så gör vi där. Jag tar c också, tar vi då. På 2219. b lämnar jag till dig och då blir det 8z2 och nu, blir inte rädd för att det står ett z där istället nu för det är precis på samma sätt som när man har ett x. Plus 2 är lika med 8z. Ja, först måste vi fixa t så att vi får den på den här formen. och det har vi ju inte riktigt än. Då tar jag bort de där, minus 8z där. Och då måste jag göra likadant på den här sidan. Så då har jag 8z2 minus 8z 2 som är lika med 0. Här har jag inte den här, bara ett z 2 utan här måste jag först dela med 8 och då gör jag det överallt. Och då får jag z2 minus z plus 1 4. Alltså jag förkortar här. Jag förkortar med 2 där och förkortar med 2 där så får jag en fjärdedel. Hoppas du var med på det steget. där. Och sen så, Nu fick jag ett litet bråk. Där du skulle också kunna skriva 0,25. Och så kör vi. Z är lika med minus 1. är mitt p. Minus 1, minus 1 blir plus. Så det är en halv där. Plus, minus en halv upphöjt till två minus en fjärdedel. z lika med en halv plus minus... Det där blir ju en fjärdedel. Det här blir ju en fjärdedel minus en fjärdedel. Det blir ju noll. Så är det här roten och noll. Så här z, eller den här, har bara en lösning och det är att z lika med en halv. Ja, jag hoppas att du har koll på det här. Det är ju väldigt viktigt att du har grepp på de här, här uppe. Okej, okay, tack. Hej!